Så här när man är kär, när man är liten, hur blir det då när man blir kär, när man blir stor? Att det var ormen som har givit oss inviten, det är väl ingen mer än du och jag som tror. Först är det rat och snällt, sen blir det bara källt. Så länge världen står så ska det vara aktuellt. Det är så här när man är kär, när man är liten, hur blir det då när man blir kär, när man blir stor? Att det var ormen som har givit oss sin viten, det är väl ingen mer än du och jag som tror. Först är det rat och snällt, sen blir det bara källt. Så länge världen står så ska det vara aktuellt. Det är så här när man är kär, när man är liten, hur blir det då när man blir kär, när man blir stor?